högt spel av Leigh Bardugo. Fjärda! Fantasy Norge. Innonstans når något ut igen. Det skitiga, det smutsiga, det liksom lite så här motbjudande. Det, var, det blir så fel nu. Det gillar jag. Jag tolererar. Välkommen till Fantasykanalen, en kanal där vi recenserar fantasyböcker, pratar om fantasy och annat smått och gott som vi tycker om. Idag ska vi göra en litet återbesök till ett av våra första avsnitt. Men mer om det sen. Kom ihåg först att prenumerera på kanalen och klicka på den här lilla ringklockan så får du notiser när vi släpper nya saker. Idag ska vi prata om Högt spel av Leigh Bardugo. Den heter Six of Crows i original på engelska och utspelar sig i hennes Grishaverse. Och den här kom ut 2015, 3 år efter den tidigare succén I ljusets makt, som ju är den boken vi har recenserat tidigare av henne. Och precis som I ljusets makt så var den här till grund för Netflix-serien Shadow and Bone som kom ut i våras somras under 2021. Men i Högt spel så är det en mäktig köpman som erbjuder en stor belöning till den som kan bryta sig in i en ointaglig fästning. Och då samlar brottsgeniet Kaz Brekker ihop 5 andra lite utstötta men talangfulla individer på olika sätt kan man säga. Och tillsammans så smider de en genialisk plan för hur de ska ta sig in i den här fästningen. Och det går väl bra fram tills att det såklart inte går bra längre. Det går ju såklart fel förr eller senare och allt blir en desperat kamp för överlevnad. Idag har jag Pontus och Tillan med mig. Och Pontus, om vi börjar med dig. Det här är ju ett gäng på 6 huvudkaraktärer. Vad tycker du om dem? Vad tycker du om de här brottsgenierna som är igång i den här boken? Jag tycker att de är väldigt välskrivna allihop. Jag förstår att de valde att klämma in flera av dem i tv-serien just för att de är för bra för att låtas bli. Liksom. Framförallt är de 2 intressantaste för mig då, Kaz Brekker själv, det här underbarnet i den kriminella undervärlden, och Jasper, den sexskjutande, nästan western-stereotypen som är riktigt rolig i mycket av det han säger. Han har ett sånt flöde i dialogen som jag tycker om. Och han är väldigt annorlunda mot de andra. Eller ja, alla är distinkta från alla de andra på ett sätt som jag tycker Bardugo verkligen har fångat 6 olika personer. Det är riktigt snyggt gjort. Men hon är ju väldigt duktig på det. Mm, absolut. Med karaktärer. Och vi har ju läst Ljusets makt innan och man känner igen Leigh Bardugos stil. Man känner igen hur hon liksom, man kommer tillbaka till det här bekanta. Man vet att det är bra. Man vet att det är tydligt och trots att det är så många karaktärer så är det ändå inte förvirrande. Man får en tydlig bild, man får en uppdelning mellan varje och man får också en bra bild på hur de är och varför. Och varför de jobbar tillsammans och hänger ihop liksom. Det är riktigt snyggt gjort. Mm. Hon är imponerande. Mm. För det skrivs ju också ur många olika perspektiv i boken. Det, tycker ni samma sak där, att det liksom hänger ihop och man har koll på de olika? Ja, man har koll på det. Och det är ju en risker när man gör så. Mm. Men bara du går klara det. Det är väldigt tydligt också att vissa personer vet mer än andra. Och liksom tänker på andra sätt än andra, vilket avspeglas i berättarspråk och sånt där. Det är riktigt, ja, jag är imponerad får jag säga. Men vilka fördelar finns med den här risken då att skriva från olika perspektiv? Vad bidrar det med i läsningen? Det bidrar ju för mig i alla fall till en djupare story. Man får en förklaring till varför gör den så? Varför är den här? Varför är inte den iväg någon annanstans? Och så. Och som du var inne på Pontus, liksom varför de jobbar tillsammans. Varför de har hittat de här connectionerna och sådär. Så det är ju mycket att vinna på. Ett djup. Sen finns det också väldigt mycket kul som läsare att hämta ur det sättet att skriva. Eftersom du som läsare vet varför person A agerar på ett sätt. Men person B i nästa kapitel vet ju inte det. Och blir förvirrad och går det verkligen att lita på honom eller henne? Eller borde jag skaffa en säkerhet här? Hur ska jag göra?
när du som läsare redan vet svaret, men ser det här, det samspelet mellan vad du vet som läsare och vad karaktärerna vet är väldigt, ja men det är vackert, banne mig. Den här boken kom ju som sagt ut 3 år efter I ljusets makt, men av samma författare. Och ni var ju båda med och recenserade I ljusets makt. Mm. Vad tycker ni om, hur har Bardugo förändrats som författare på den tiden, tycker ni? Jag tycker hon har blivit bättre. Men det tyckte jag ju redan under Grisha-trilogin som I ljusets makt börjar. Mm. För direkt efter att vi läste den var jag ju tvungen att bara veta hur det slutade. Så jag läste ju de andra 2 direkt. Och hon blir bättre bok för bok för bok. Och nu är hon ännu bättre, tycker jag. Språkligt var hon bra redan från början, men det här är riktigt bra. Däremot är det en stor skillnad, för i ljusets makt har den här lite mer klassiska rädda världen-historien, där du har en riktigt stor skurk som du ska stoppa, medan det här mer är, ja men Ocean's Eleven, en klassisk kupp man ska göra, där du måste ha rätt personer på rätt platser vid rätt tidpunkter och allting ska klaffa för att det ska flyta utan att de märker någonting liksom. Men jag tycker ju att hon har blivit, hon skriver bra, hon fortsätter skriva bra också. Men jag tycker att för mig som läsare så passar det bättre med den andra delen. Mm. Där med Alina, att man får följa hennes kamp och så vidare. Och hela den, det tilltalar mig mer. Men samtidigt så blir man ju lite mättad av att när man nu har jag läst om Alina och nu vill jag ha mer från den här världen lite grann, att man kan ju återkomma till den här världen ändå. Så att även om boken är bättre, författaren utvecklas och blir bättre, så är det inte alltid nödvändigt att handlingen är någonting som passar. Bara för att man gillar ljusets makt betyder inte det att man gillar The Six of Crows-serien. Precis. För att de är inte riktigt samma. I alla fall i samma universum. Nej, för det är en helt annan genre det här i någon mån. Jag tilltalas väldigt mycket av båda. Kanske till och med lite mer av den här till skillnad från dig. Mm. Men jag har full förståelse för att man har egna preferenser för andra delar. Liksom. Ja, men precis. Jag tänkte, du har ju varit inne lite på det här Pontus. Men vi har ju pratat tidigare på kanalen om att vissa typer av fantasy ofta drar in andra genrer också. Mm. Och här är det ju, precis som du var inne på, heist-genren. Mm. Så här, Ocean's Eleven, in någonstans, snor något, ut igen, ingen har märkt något. Liksom. Hur fungerar den som genreutbyte, om vi kallar det ihop med fantasy-genren? Jag tycker det funkar rätt bra. För ett av problemen man har med fantasy är ju att det är ganska svårt att förstå hur reglerna funkar. Och det är jätteviktigt när man gör en kupp, en heist. Du måste veta att kommer vakten exakt då enligt schemat, då kommer liksom den grinden inte öppnas om inte exakt det händer och så vidare. Då måste man ha med det i planen, och den här planen är så viktig för en heist. Och det tycker jag flyter väldigt bra här. För även om saker och ting inte går exakt som det ska, så lyckas de improvisera sig framåt på ett sätt man förstår. Även när det känns som att de har gått rakt in i en återvändsgränd och det verkligen är kört, så kommer de med någonting nytt utan att det känns som en Deus Ex Machina eller att de bara plockar något i bakfickan. Liksom. Bardugo lyckas konstruera en väldigt bra, ja men en stringens liksom genom alltihop som jag tycker flyter jättebra. Och Deus Ex Machina kan vi väl bara säga att det är ju när det liksom magiskt löser sig i sista stund, från nästan som att Gud kommer att lösa det åt en, eller hur? Precis. Ja, fast jag tycker ändå att man kan ju diskutera det när man tar en heist och i en magisk värld där man kan manipulera material. Alltså, man kan ju som författare göra det lätt för sig. Att en karaktär bara kan liksom magiskt teleportera saker och så vidare. Man kan utveckla. Det finns ju i den här Grisha-universum, så har det ju funnits andra maskiner som görs hela tiden. Och man kan ju skaffa maskiner som kanske hämtar och teleporterar människor, eller vad vet jag. Man kan ju skriva in vad som helst. Och då blir det ju inte samma utmaning att få till en heist egentligen, eller hur? Så att det är ju, ja, som om frågan var kombinera heist och fantasy eller magi. Ja, kan vara svårt. Jag tycker det funkar just här, eftersom det är så konkret hur magin funkar. Du har de olika typerna av grishor som gör
olika saker och bara det. De kan bara göra det om de har händerna fria och kan röra sig på sina speciella sätt och så vidare och så vidare. Men det hade ju aldrig funkat som en första bok i Grisha Universe. Nej, absolut för inte. Att de här reglerna är ju jätteviktiga. Du har helt rätt. De här reglerna måste sitta liksom. Det... Ja. Betyder det att man måste ha läst andra böcker i serien före den här för att det ska bli riktigt bra tror ni? Nej. Nej, den är fristående det är utifrån, den. Men man... Jag tror att man tjänar på det, men att det inte är nödvändigt. Mm, precis, liksom. Man det... måste inte, nej. Men... Dessutom är det väldigt kul att man får så många små liksom, puffar från den gamla serien. Liksom, det är ju ingen av de stora spelarna från Ljusets makt som dyker upp i den här, utan det är verkligen helt fristående även karaktärsmässigt, men de nämns lite här och där. Saker som hänt i Ljusets makt nämns i förbifarten och sådär, och det blir lite extra kul när man har koll på det där också. Inte bara hur magin funkar och så vidare. Mm. Men som sagt, samma värld som i Ljusets makt, hur har världen förändrats eller hur expanderar världen i den här boken tycker ni? Ja, alltså den är som du sa, expanderar, Frida. Den är, skönt. Det som utspelar sig i Ljusets makt, de delarna finns där. Men det här är liksom på andra sidan havet eller andra kontinenter i samma värld. Mm. Så att universum är ju fel tänk, utan det är ju till och med samma värld. Mm. Om man skulle tänka sig någon form av jordklot, planet. Mm. Så i Ljusets makt utspelar sig ju till största delen i landet Ravka, någon sorts fantasy i Ryssland. Medan vi börjar här i staden Ketterdam, en stor smältdegel, någon sorts allmän jättestor stad där allting finns och allting händer plats. Som typ är som Centraleuropa, ja, Holland, kanske, Amsterdam. Ja, precis. Kanske baserat på Amsterdam. Precis. Jag fick bilden av 1600-talets Amsterdam med liksom 1000 sjöfarare på samma gång. Och så där. Och sen reser de då till den här gigantiska fästningen i Fjärda. Fantasy Norge. Långt, långt, långt upp. Den heter Isfästningen till och med, om jag inte minns fel. Ja. Och där så man får mer. Men det är lite skandinaviska inslag. Ja. Men hur lyckas Bardugo med de nya elementen i världen då? Är det bra? Ja, det tycker jag. Just den här början när man får se den här smältdegelns undersida. Eftersom våra huvudpersoner då är kriminalgenier i Ketterdams undervärld så blir det väldigt mycket det skitiga, det smutsiga, det liksom lite så här motbjudande. Det är verkligen det fyllon som ligger på gatan, det folk är knivslagsmål, det tänder som flyger ut. Alltså det är så här, det är så här obehagligt men fascinerande på samma gång liksom. Det gillar jag. Jag tolererar det. Och det är alltid något. Men jag ska bara säga det, det finns någonting som jag inte upplevde i Ljusets makt som finns här också. Och det är små liksom explosioner av totalt mörker någonstans. För det mesta så är det en ganska liksom trevlig ton i böckerna. Visst, det är våld, det är en skitig värld, det händer saker. Men ibland kommer någonting som bara är så avgrundsdjupt mörkt att det blir obekvämt. Jag rycks ur boken. Jag får väl varna lite för lite läskigt språk här nu då. Men alltså ett exempel är ju när de fångar en av sina fiender och ska förhöra honom. Då börjar de att bulta på honom lite grann med knytnävarna och det är fair enough. Men när han inte svarar plockar Cass fram en kniv och skjuter hans öga. Jag bara, oj. Den är ju lite, Ljusets makt-trilogin är ju lite lättsammare. Mm. Den här är lite mörkare, lite djupare om man säger så här. Men... Så det är ju helt upp till dig, vad du gillar. Fast det känns som det går över gränsen lite för mycket. Nej. Några gånger, tycker jag. Nej, alltså det är fortfarande inte helt full-blown gush and gore. Nej, absolut inte. Det är inte en splatterfilm liksom. Men det är just det där att det är så bra ton i övrigt och så kommer de där totala dipparna ner i mörkret som gör mig lite obekväm. Ja. Man kan ha lite inte. Olika gränser helt enkelt. Ja, men det visar ju bara hur bra författare hon är snarare. Liksom att hon får fram de här känslorna hos en läsare. Eller att jag är lite för blöde kanske. Jag vet inte. Mm. Men när vi pratade om Ljusets makt så pratade vi ju lite kort om serien också. Så vi måste väl adressera Netflix-serien lite här. Den har ju i alla fall lite element med från den här boken, eller hur?
Min uppfattning var ju att de har tagit den här boken och I ljusets makt och slått ihop och vävt ihop de här två storiesarna och gjort säsong 1 till Netflix. Mm. Det har de inte gjort. De har tagit karaktärerna från högspel och vävt in. Som någon före, något som hände före den här boken. Mm. Precis. För den här boken utspelar sig kanske ett gäng år efteråt. Lite svårt för det sägs aldrig uttryckligt, men det känns som det är ungefär en generation efter. Efter I ljusets makt. Precis. Och då är det väldigt svårt att låta de karaktärerna agera samtidigt som Alina och gänget gör i tv-serien. Mm. Men det kan man ju manipulera lite för att det ska funka. Men det är just att det känns som att det som utspelas i den här boken, Högtspel, det har inte hänt än i tv-serien. Precis. Och det som är i tv-serien är faktiskt i samråd med Liv Bardugo framskrivet för tv-serien. Och det känns ju absolut som någonting karaktärerna skulle göra. För grundinställningen är ju samma sak. Någon erbjuder dem en förmögenhet för att göra en omöjlig plan. Ta sig igenom den här stora skuggbarriären, mörkret självt. Och sen ta sig in och hämta en grisha, den viktigaste grishan i världen. Från ett område fullt med magiker och så vidare och så vidare och så vidare. Så att det finns ju väldigt mycket paralleller, men det är inte samma historia. Men vad tycker ni om seriens tolkning av de karaktärer den har hämtat upp då? Den är okej. Det är bra. I vanlig ordning så föredrar jag ju alltid boken framför serien. Det är bara en där jag föredrar tv-serien framför boken. Vem då? Vampire Diaries. Jaha, jag trodde du menade det här. Nej. Det blir så fel nu, men det är bara ett exempel jag har där. Jag håller nog med, kanske inte om Vampire Diaries, för den har jag varken sett eller läst. Men just om boken är bättre på de allra flesta planer. Jag tycker en sak har de gjort bättre i tv-serien, och det är att Cass Brecker själv har åldrats upp en del. Ja. För i boken är han nämligen bara 17. Och att från 13-14 års ålder har byggt ett gigantiskt brottssyndikat. Liksom det är så här. Det är imponerande. Ja, visserligen. Man kan stå ut med en del för att det är liksom huvudrollen och han är ett underbarn, kriminalgeni och sådär. Men det passar bättre att han är någonstans runt 30 som han ska vara i tv-serien. Om jag minns rätt var skådisen 27-28 någonstans när de spelade in det. Och det passar bättre, som allra minst för ledaren. Nej, men hela Cass-gäng, eller alla som kommer från Six Crows i tv-serien, är det ju lite äldre än Alina och det andra gänget. Precis. Men det händer innan det här, så att man får ju ta sig vissa friheter och att det inte går att följa hela universum, i alla fall inte tidslinjerna. Men om vi går över på betygen här då. Det finns ju en karaktär uppe i Fantasy Norge som du sa på, som heter Brum, och det tycker jag är jätteroligt. Jag tycker tvinga er att ge betyg i antal Brum idag. 1-5. Pontus, så säger du. Jag tycker ju den här är lika bra minst, men väldigt annorlunda från I ljusets makt. Så jag tycker den förtjänar en 4 den här också. Helt klart. Kul. Till en. Jag tycker ju att den är bra, men inte lika bra som I ljusets makt. Mm. Så att jag vill ge 6. Nej, 6 kan jag inte ge. 3. Det var 3. Låter bättre. Jag tycker om den här boken, så jag vill ge den 3 starka Brum. Tack för det. Så 3 och 4 Brum till det här då. Vilket är ert dummaste namn? Skriv i kommentarerna. Och vad tycker ni om Högtspel? Skriv det också i kommentarerna. Och gilla det här klippet och dela med er till någon som ni tycker behöver se det. Och som sagt, missa inte att prenumerera på kanalen och följa oss på sociala medier. Fantasykanalen på Instagram och Fantasykanalen 1 på Twitter. Så häng efter oss där, så möts vi snart igen.